All right, vi har larm om ett flygplan som har kraschat i närheten. Det här är ju... Där small det jävlar! Nu bort med all trafik, bort med all trafik. Och där det var det någon som ramlade ur planet också. Någon klättrade ut fönstret tror jag. Oh, jävlar! Nej, nu eskalerar det rätt. Jag springer, nu springer jag. Tjena som oss, välkomna till en ny video. Idag ska vi köra lite mer LSPDF-er och vi kommer köra lite patrull och lite trafik har jag tänkt. Vi kommer åka på en V90cc och åka på de larmer vi får. Den här bilen har faktiskt inte använt tidigare, jag tycker blåljusen på den här är rätt nice. De är betydligt mycket bättre tycker jag då än den vanliga V90 vi brukar köra. Eller av V90cc då. Men i alla fall innan videon börjar måste jag bara tacka för all support på senaste videon. Det har verkligen varit helt sjuk support i kommentarsfältet. Så fortsätt gärna med det och de likesen. Så fortsätter vi med serien helt enkelt. Ja, vi har första larmet för dagen, en pågående biljakt. Så vi ska åka och joina den och se vad vi kan göra. Det ska till och med en pågående biljakt, en kollega som försökt stoppa ett fordon och personerna flyttar. Så vi ska åka på det. För er som har följt serien ett tag vet att jag snackade om VR för några avsnitt sedan. Jag vet inte riktigt när det var. Det var ett tag sedan i alla fall. Och idag ska jag faktiskt köpa ett VR-set och börja spela in lite video med det. Eller vi får se om jag spelar in några videor där. Jag ska testa lite, få allting att funka och så. Så kanske inspelningen blir imorgon. Så ja, inom kommande videor så kommer vi köra lite VR. Vi kommer köra CS i VR. Vi kommer köra, jag tänker att vi ska köra PUBG. Vi kommer köra en krigssimulator i VR. Och vi kommer köra som polis då. Jag tror det är det ni ser fram emot mest. En polissimulator i VR. Jag tror de flesta vet vad VR är i alla fall. Så om ni vill se de videorna, glöm inte att prenumerera och klicka i klockan så att ni får notiser när de kommer. För de kommer komma inom kort på kanalen. Jag måste bara få allting att funka och testa lite mer. Det ska bli riktigt spännande att testa faktiskt. Jag har sett jäkligt många videor på folk som gör det och ja, nu ska jag få testa själv hur det är. Så det var lite problem när jag skulle köpa det först, för de hade inte den inne någonstans i hela Göteborg. Där jag ville köpa den då. Så nu håller vi på att tappa personen här. Kommer kalla på en helikopter så att vi inte tappar han. För kollegan har problem med att, jag vet inte det, hänga på han. Nu vet inte jag riktigt hur vi ska köpa motorvägen för att komma i eller för att komma efter han om man säger. Han åker öst. Okej, då måste vi hit. Men i alla fall lite VR-videor kommer komma och ni kommer få se när jag kör dem med. Ni kommer få se när jag kör med dem första gången, liksom första upplevelsen. Det skulle bli jäkligt kul. Nu vänder de igen. All right, jag vet inte riktigt vad det är för fordon vi jagar. Vi måste byta fil här. Eller inte byta fil, vi måste byta hela U-sväng på motorvägen. Okej, det verkar som att han svängde ner här, eller? Ja, det måste han ha gjort. Jäklar vad svårt det är att hänga på. Han håller ju på att köra. Nej, han svängde upp där igen. Där har kollegan krockat också. Och där repar hela bilen. Samma väg upp igen. Den här bilen måste jag säga är riktigt god att köra. Jag tycker den här ser lite bättre ut än den andra. Eller jag vet inte, ser bättre ut vet jag inte, men när jag kör samma väg igen. Jag tror han håller på att köra runt i cirklar den här snubben. Det verkar som han kör i cirklar om jag ska vara helt ärlig. Vi ska se om han svänger upp igen nu. Vi har i alla fall en helikopter så han kommer ju inte ifrån oss direkt. Jag tror den här snubben satsar på att köra i cirklar för att förvirra oss på något sätt. Akta! Sätter sig på en polis där, det hade inte varit bra alltså. Tänker de nyhetsartiklarna. Vänta, kör han samma fint igen? Ja. Eller? Nej, nu har jag fastnat tror jag. Vi börjar dock komma i kappan, annars kan vi köra åt andra hållet. Alltså det här är inte det säkraste att göra en U-sväng ut sådär. Nej, nu... Nej, shit. Nu tänker jag att vi vänder på det, för han kör inte i cirklar hela tiden. Jag tänker att vi ställer oss precis här. Han lär komma upp här. Där har vi han. Där har vi han, nu kommer han. Oh, nu måste vi backa så att han inte kör på oss. Jävlar! Ja, vi sköt några däck där. Han kör rätt in i min bil. Lyckades på verkar som att han har fått problem med bilen. Vi behöver en till enhet. Jag sköt lite mot fordonet där. Åh, jävlar, vilken sladd vi gjorde. Kliv ur bilen! All right, verkar inte som personen. Efter jag sköt några skott så tror jag hon blev rejält uppskrämd och inte riktigt ville fly längre. Jag tror hon fattade allvaret där när jag drog några skott mot bilen. Måste folk köra? Nu var det skott någon medstans. Där är någon som... Har han ett vapen där eller vad gör han?
Har han ett vapen? Jag vet inte vad den här snubben gör. Vad skjuter han på då? Vad håller han i? Jag tyckte jag hade ett skott. Oh! Ah, han sköt! Backa, backa. Ah, nu blir... Vi behöver förstärkning. Vad gör han här? Vad gör han här? All right, det tar eld. Han skjuter på oss med ett hagel i världen. Jag vet inte vad det är. Vi behöver förstärkning. Oj, lite extra skott där kanske. Ingen aning vad den här snubben gjorde. Han bara gick runt och sköt. Och sen så drog han vapnet mot oss och sköt mot oss. Och ja, vi skickar ner han i backen. Den snubben springer ingenstans. Bra. Jag tänker gå fram här och ta hand om det vapnet. Jag tyckte inte jag såg ett vapen i handen först. Men jag vände, tydligen hade han det. Du, det var inget dåligt vapen han hade heller. Ja, vi kallar på en ambulans till han. All right, vi har fler kollegor på platsen i alla fall. Jag ska springa tillbaka till den här personen. Ska vi återgå till det vi sysslade med tidigare. Jag tänker att kollegorna får lösa det där. Ambulansen får väg här också i alla fall. Ja, kollegan kan söka igenom då. Ambulans här borta. Hänger de med mig eller? Ja, bra. Han söker igenom henne så länge så ska vi ha ett alkotest på henne och lite sånt. Kolla vem hon är, kolla om hon efterlyst sånt. Animal attack. All right, ta den. Vi ska se om kollegan kan ta hand om den här personen. För jag larmar om ett djur som har attackerat en människa här i området. Så vi ska se om kollegan kan ta hand om den här personen. Han får lösa det helt enkelt. Så ska vi... Vilken är vår nu då? Den som är helt kvaddad i vår. Det är denna. Oj, sorry. Jag tror han vill ge mig ett första hjälpen. För jag blev skjuten tidigare. Nice, då får vi fullt HP igen. För vi tog en kula där, men det... Verkar som jag klarade det i alla fall. Jag tänker att vi har en liten snabb reparation på bilen så att han inte behöver se så skadad ut hela vägen. I alla fall, kollegan tar hand om den personen som vi stannade i bilen där. Så ska vi åka och kolla på den här incidenten med. Där springer någon mitt ute i motorvägen. Där, det är ett djur som jagar den. Det är något varg eller någonting som jagar en människa här. All right, det är det där kattdjuret. Kan vi kalla på någon människan ser ut att vara i säkerhet i alla fall. Nu ska vi se hur vi hanterar det här djuret dock. Kan vi ringa någon som typ löser det åt oss? Jag tror inte det. Nej, in igen. Okej, den här, det är ett aggressivt djur här. Jag vet inte hur vi ska lösa detta. Ska vi köra på den eller ska vi skjuta den? Vad ska vi göra? Okej, personen är i säkerhet i alla fall. Men det känns som den här går till angrepp mot det första den ser. Kan vi kalla på någonting som... Som kommer att ta hand om det. Brandmän kan inte, vi kan inte skicka brandmän på det. Ja, ingen aning om vi ska lösa detta. Aggressivt djur. Vi gör så här, går den till angrepp nu så skjuter vi. Stå still där. Eller, jag kan inte prata med den. Nej, kanske ska avliva den direkt. Så någonting. Så att den inte lider då. All right, då räddar vi den personens liv och typ mitt också. Ja, det fanns ju mycket annat val. Hade jag kunnat ringa på någon som tog hand om djur och sånt så hade jag givetvis gjort det. Men nu fanns ju inte det alternativet tyvärr. All right, vi har larm om ett flygplan som har kraschat i närheten. Det här är ju... Där small det jävlar! All right, full fart. Det är någonting som jävlar vad det exploderar där framme. Kör inte för nära där nu. Bort med all trafik. Och där var det någon som ramlade ur planet också. Någon klättrade ut fönstret tror jag. Vi måste få hit brandmän och grejer. Och ambulanser, det var någon som klättrade ur fönstret. Nu är det total kaos i hela stället här. Måste bort med all trafik. Ja, fler poliser hit som kan hjälpa till med trafiken. Det är ett flygplan som har nödlandat på motorvägen. Kör inte in där då. Jesus Christ. Jävlar vad det small när vi var på väg hit alltså. Okej, det ligger folk där framme. Jag vågar inte gå nära igen. Alltså. Men vad gör klantet? Ja, vi får ta hit en till polis. Vi måste blockera av alla vägar. Right, här har vi någon sheriff. Här är ytterform jag inte har fixat. Men kan den snubben typ... Han är ju vråldum ju. Vem är det som har koll på... Trafiken här om jag släpper... Oh jävlar! Nej, nu
eskalerar det. Jag springer. Nu springer jag. Jävlar. Nej, nu måste ju få... Nej, den bilen explodera. Ah, han får fan skyllas själv. Så dum. Right, insatsstyrkan rullar in. Jäklar vilken polis det är som rullar in nu. In med allt vi har nu. Allt vi har på den här. Våga ambulans verkligen vara sån här. Här kommer lite mer brandmän och grejer. Okej, ambulanser är på plats. Jag tror ingen vågar gå in där. Jag hade inte gått in där. Nu är det mycket brandmän och grejer på väg. Ja, brandmännen påbörjar släckningen där. Vågar ni vara så nära verkligen? Det kommer smälla igen. Det lär smälla. Jag fattar inte, hur kommer trafiken förbi? Det är massa uniformer som inte jag har fixat till. Och bilar inser jag nu. Den här bilen ska jag försöka fixa till nästa video. Jag trodde jag hade fixat alla bilar. Och även de här uniformerna. Som sagt då, jag fick ominstallera hela GTA och alla mods för inte så länge sedan. Så det är därför många uniformer och bilar inte är ändrade än. Vågar verkligen vara så här nära, alltså det känns inte bra alls alltså. Jag håller avstånd, det är ingenting jag kan göra fram ändå. Jag måste bara ha koll på trafiken här. Hela min dörr har åkt av, det är någon som fått panik och bara kört. Vi håller bara trafiken, för hela den här motorvägen får vi spärra av tills vi har löst det med planet. All right, det verkar som att de har släckt elden i alla fall. Så det borde inte sprängas något mer nu i alla fall. Den bilen där, jäklar, den körde in där i sidan och sprängdes alltså. Ja, det kommer fler brandmän här, men jag vet inte om de kommer förbi våra avspärrningar. Ja, en ambulans har fastnat där också. Det är kaos alltså. Från när vi ska lämna platsen och låta brandmännen och de göra jobbet här. För det är jäkligt många här på plats redan och vägen är ju tillräckligt avspärrad. Jag menar, brandmän verkar ha fastnat lite här dock. Ja, folk är ju inte så smarta i det här. All right, vi lämnar platsen i alla fall så får brandmän, ambulans och de andra poliserna här lösa det. Frågan är hur vi kör ut här. Ska fortsätta med vår lilla patrull bara jag kommer härifrån. All right, där vi fick verkligen vara först på plats om det där alltså. Jäklar. All right, vi har larm om en efterlyst person i ett fordon. Det är tydligen en helikopter som följer efter det här fordonet just nu. Det har tydligen varit någon incident alldeles nyligen. Och personen ska köra en Grace Red. Nu har ni inte sett alla instruktioner på fordonet. Nu ska vara någon rödaktig bil och vi har ett ungefärligt område. Där ser vi helikoptern också som följer efter den. Ser ut som att de kör på bron här uppe. Så vi skulle kunna ställa oss längst ner här och bara vänta in fordonet. Tror det ska vara vår plan, så får helikoptern bara koll på dem. All right, så när som helst här kommer det komma en röd bil som vi ska stanna. Personen i bilen är efterlyst för något grovt brott. Jag vet inte exakt vad det är. Där kommer en röd bil. Frågan är om det är rätt bara. Ja, han kör riktigt jäkla fort. Okej, han drar. Han har märkt att han har haft en helikopter på sig. Vi har fler enheter på denna. Oh, polismotorcykel, det var jäkligt nära att det gick åt helvete där alltså. Oh, han kör in i polisen där med. Snubben är inte tagg på att bli tagen idag alltså. Han kanske försöker bromsa in lite och grejer. Jag tror han vet att vi tänker preja nu. För när vi ska dra en pitmanöver. Vi har mycket enheter här. Jäklar vad han kör. Vi ser, det kan hända att det blir en pitmanöver här. Jäklar vad snyggt han skickar av honom från vägen. Oh jävlar, en polis flög där. Personen ska vara efterlyst. Kan vara beväpnad, så vi tar säkerheten före osäkerheten. Ut ur bilen. Ut ur bilen. Nu verkar vi få han djup här. Visa han händerna, bra där. Akta så inte han skjuter mot oss nu. Ja, personen fattade att vi var ute efter han. Han fattade att helikoptern var där och grejer. Sen såg han polisbilen och blåljusen, då drog han på. Kollegorna gjorde bra jobb här alltså. En åkte ju dock jäkligt långt ner av vägen. Alltså ni kan sänka era vapen nu, vi har han. Nej, inte in där. Bra, vi tar med han lite åt sidan här. Alltså de här är ju fortfarande på hugget alltså. Det är ingen mer i bilen om ni tror det. Ja, kollegorna verkar tro att det är någon mer i bilen. Ja, de får tro det helt enkelt. Vi ska söka igenom han, så tänker jag att även vi söker igenom bilen. Ja, de tror verkligen att det är någon i bilen fortfarande. Ja, de får tro det. Nej, han hade kokain på sig, pepparspray. Vad kan vi med? Ska vi drog till? Ja, han hade narkotika på sig, så vi kan köra drogtest på han.
Ser negativt på allt. Vi kallar en transport i hand, så ska vi även söka igenom fordonet. Var snälla och inte skjuta mig nu här när jag söker igenom bilen, är ni snälla? Right. Inget olagligt. Vi kallar på en tow truck som kommer och plockar upp den. Alltså en värdare då. Kollegan tar med han in. De andra kollegorna står väl kvar och siktar vapnet mot bilen. Jag vet inte riktigt. De har någon plan i alla fall. Men jag tror vi rullar vidare. Kollegan har koll på situationen där, ser det ut som i alla fall. Bergen är på väg nu här i alla fall. Så ja. Det är lugnt. Vi rullar vidare. Det blir lite motorvägspatrull i den här videon. Åka längs med motorvägarna. Kolla efter efterlysta människor och sånt. Så, lite trafik blir det. Vi har inte trafikmoddet just nu, så vi kan inte göra så här hastighetskontroller och sådana saker tyvärr. Men ja, vi kan åka på lite andra larm i trafiken helt enkelt. Okej, vi har larm om ett fordon som kör aggressivt eller farligt. Troligtvis påverkar någonting. Det ska vara fordonet precis här, så det var perfekt att vi var precis bakom. Han kör väldigt, väldigt långsamt om någonting. Vi stannar personen och ser vad vi kan göra helt enkelt. Från vi ska ta ut han i bilen, för som sagt, jag har inte trafikmoddet, vilket gör att jag inte kan typ snacka med dem och sånt i bilen. Ja, vi ska i alla fall gå fram och snacka med han. Se hur landet ligger till. Nej, hallå, okej, vi har biljakt. Jäklar mycket biljakter det blir i den här videon. Ja, vi behöver en till enhet på den här. Nu stannar han igen. Hon. Nu gör vi så här istället. Så. Och så gör vi så här. Ut ur bilen på en gång. Har inte jag någon... Nej. Fan, jag har ingen elpistol ju. Jag har ingen elpistol. Så, nu fick vi tag på en elpistol här. Stanna där. Sista chansen. Ja, annars hade det blivit elpistolen alltså. Ja, vi har en gripen där i alla fall då. Jag vet inte riktigt vad hennes syfte var. Körde fram lite grann bara och sen... Ja, någonting skumt var det. Kanske påverkade någonting. Det första vi gör med den här personen är att ta ett alkotest och drogtest och sånt. Och se hur det ser ut där. För någonting skumt var det. Körde väldigt långsamt motorvägen och... Ja. Var lite osäker på om hon ville fly eller inte. Alkoholhalten var lugn i alla fall, ingen alkohol alls i blodet. Eller ja, i luften då. Blir det väl. Hon är inte täcker på marijuana och kokain, så det var troligtvis därför hon körde som hon gjorde. En kollega får ta med henne in, så rullar vi vidare. Det får bli så helt enkelt, vi åker inte på sån här. Ja, då fick vi larma om beväpnade rånare som flyr från en heist. Där har vi dem. Jäklar, vi hamnar mitt i actionet hela tiden. Right, de har precis gjort ett bankrån eller någonting och drar iväg då. Ska vara tungt beväpnade och ja, fly från polisen, så vi ska se vad vi kan göra här. Ska vi ha något mer på den här biljakten? Helikopter? Nej, vi avvaktar med det. De kör riktigt jäkla fort. Frågan om vi ska ha en spikmatta. Jag tror det kan bli riktigt nice. Vi lägger en spikmatta. De ska vara beväpnade också, så jag tänker att vi får ha insatsstyrkan lite på standby. Så att de är redo då, för det ska till och med vara något rån eller liknande. Har vi spikmattan någonstans eller? Jag vet inte riktigt om vi fick en spikmatta. Vi kallar på en till. Insatsstyrkan är på väg precis efter oss också. Så det är nice. Där har vi spikmattor. Satte de eller? Jag vill inte köra på dem där. Ja, det verkar som spikmattorna satt. Insatsstyrkan är precis hack i här. De verkar köra väldigt, väldigt fort. Även fast däcken har blivit punkterade. Jag tror vi får köra fram och knuffa till dem lite lätt. Så gör vi. Ja, insatsstyrkan får köra fram och preja med deras fordon tror jag. Det kan nog bli jäkligt nice. Får vara lite försiktig här, för de ska vara beväpnade. De kör på fälgarna. Se om vi kan pressa dem åt sidan. Det går sådär alltså. Nej, det går inte alls. Jag tror vi behöver köra fram insatsstyrkan lite om vi ska göra det. Eller om vi lägger en liten egen roadblock framför. Sådär någonting. Ah, nej, de skiter i. Stanna där då.
Ja, det finns inga däck vi kan skjuta ner heller, för alla är ju redan borta. Nu, vi bara, de kör väldigt, väldigt långsamt. Vi pressar bara ner hastigheten så mycket som möjligt genom att hålla på så här framför dem. Och när de väljer att stanna så backar vi till skydd och drar vapen direkt, tänker jag. Nu! Det här måste ju sakta ner dem. Kom igen! Där någonstans stod det stopp! De ska vara beväpnade! Jag har inget skydd! Ut! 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 Och nu drog skott av. Jag vet inte, någon kollega sköt. Och kollegorna skjuter! Jag vet inte, det kan ha varit någon där bak som drog ett vapen. Jag vet inte, kollegan sköt in där, så jag sköt in lite också. Åh, nej! Kollegan körde på någon där! Men hallå! Vad är det som händer? Nu vill jag vara lite... Åh, jäkla snygg den här var inne till. Eller ja, i alla fall panelen där framme. Jag är lite redo med pistolen här ifall de drar något vapen eller liknande. Jag vet inte om du gjorde det sist, men kollegorna ville verkligen få stoppa dem i alla fall. Så kör lite första person. Alltså det är så riskabelt att köra så här framför, men det är jäkligt bra för att få stopp på dem. Men fan vad jobbiga de är då! Gud vad jobbiga de är, kan inte insta så jag kör fram med sitt fordon. Så ja, bra, kollegorna tröttnar. Bra där, bra där. Åh, skott! Skott överallt! Där var någon. Åh, ladda. Det är någon mer som skjuter på andra sidan bilen. Alright, vi är ute i skogen också som skjuter. Löste det sig eller? Det var en jäkla tur att vi hade insatsstyrkan på plats här. Kanske att vi ska ha en ambulans till de här. Ja, som sagt, det var jäkla tur att vi hade insatsstyrkan. Annars hade det här gått, ja. Så ambulansen får jag jobba här då. Den här personen här ute kanske vi ska gå och säkra. Jag har pistol i handen, så här någonting. Så att inte han bara ligger med pistolen i handen och kanske drar iväg något skott. Jag tar hand om den. Ambulansen får kolla till han så snart de kan då. De håller på fullt här med de som ligger här. Ja, det verkar som de två där gick inte att rädda. Insatsstyrkan försöker nog hjälpa han där. Ja, jag tänker att vi kan rulla vidare för vi har gjort vår grej här. Jag skulle säga att det löste rätt bra. Ingen polis blev skjuten och ja, vi fick stopp på alla dem på jakten. Okej, vi har larm om en anlagd brand som vi ska kolla på. Försöka få tag i den personen som har anlagt branden då. Ingen aning om det är någon som är skadad på plats eller så, men vi ska åka och kolla. Brandmän ska tydligen vara på plats redan, så branden är under kontroll tror jag i alla fall. Men personen som anlagde den vet vi inte vart den är. I nästa video tänker jag att vi kommer köra någon fotbollsmatch faktiskt. Att vi liksom åker till en fotbollsmatch, har koll på supportrarna och huliganerna och allting. Och ja, sådana saker, lite demonstration typ. Kan hända att det blir något litet upplopp, vi får se. Men där är någon som är ute och springer mitt i vägen med en bensindunk i handen. Det där kan vara den personen vi är ute efter. Stanna där. Taser. Nej, jag bommar den. Alright, jag har fotbollsut. Det måste vara den här personen. Taser. Där har du den. Jag vet inte om den här personen är beväpnad med något mer, så jag drar pistolen istället. Känns tryggare så. Ja, det måste vara den här personen, för precis framför här ska det ha varit en brand då. Jack. Jag tar upp den dunken. Ah, nej, vi lade ner den. Ah, vi belägger den med handfängsel. Vi ska se hur branden ser ut här framme. Vi kommer göra så att vi söker igenom henne så att hon inte har mer grejer. För hon har tydligen lyckats tända eld på något sätt. Jag ser brandmän som går där nere i skogen. Det ser till och med att någon skogsbrand har försökt anlägga då. Inget olagligt. Hon utgav tecken på narkotika tyckte vi. Så ska jag göra ett noggrannare test. Se med ögonen eller någonting vad det är som, hur det ser ut liksom. Jag är positivt på kokain och metamfetamin. En transport till henne. Så ska vi kolla hur det ser ut här borta. Där har vi en brandbil, ja, och här har vi en brandman som... Jag vet inte riktigt vad han är.
All right, vi har fått ytterligare ett larm då på en gång. Det är mycket larm den här kvällen. Det är en person som är förvirrad. Det är en person som är psykiskt instabil. Kan man kalla det så. Flytt från ett sär psykhem. Så, ja. Vi ska i alla fall åka och ta en titt på den här personen. Ska till och med vara ute i skogen förvirrad och flytt från behandlingshem eller vad det heter. Så, ja. Vi sitter till... Nu fick vi ännu mer larm. Vi får verkligen larm hela tiden. Det här är lite läskigt för sådana här personer är väldigt oförutsägbara och ja, det kan hända liksom allting. Så vi ska ta det försiktigt. Frågan är om vi ska ha en till kollega på detta. Och det är verkligen mitt ute i skogen i ingenstans och det är mörkt och ja, en till enhet på detta hade varit dröm alltså. Jag vet inte om personen är beväpnad eller någonting, men personen mår inte bra och är liksom inlagd på tvångsvård om man säger. Här står personen. Kommer göra så att jag kallar på en till enhet som kommer och kollar. Kan ju vara så att personen bara är förvirrad och liksom inte menar något hot eller alltså ja, illa mot någon. Men jag vill vara försiktig när vi gör detta. Åh jäklar vad rädd jag blev, där var han också. All right, ska vi fram och snacka med den här snubben eller? Kolla hur landet ligger till. Jag tar med en ficklampa här så att vi... Är du med mig eller? Ja han är med, han har pistolen i handen, det är bra. Hallå du. Ska vi ta hans legitimation. Han är ute i tecken på narkotika och grejer på en gång här ser vi. Jäklar vad lampan lyser. Jag tänker att kollegan försöker igenom han. Egentligen kanske jag skulle gjort det så kunde jag täcka. Eller egentligen kanske jag skulle göra det så han kunde täcka men jag är redo med ficklampan här. Det är riktigt nice att de har gjort så att man kan hålla ficklampan så här. Det ser riktigt nice ut och det blir lite mer feeling. Pepparspray, ja. Det verkar som att han har brukat någon slags drog medan han har flytt från sitt behandlingshem då. Kollegan ska göra ett test på han, om han utger tecken och i så fall på vad. Positivt på marijuana och metamfetamin, all right. Det ser ut som att vi får köra tillbaka han till sitt ställe då. För han, ja. Dra vapen! Kollegan hade inte ens reagera. Lugn. Jag tog en kula där. Hit med ambulans. Jäklar vad snabba de var. De var här på en gång. Nej, du måste skjuta med elpistolen nu. Hallå, vad händer? All right, vänta här. Kollegan sökte igenom han. Och han hade en pistol på sig. Efter att kollegan hade sökt igenom han. Hur dum är den här kollegan alltså. Jag tror den här kollegan ville att jag skulle dö. Han hade en pistol på sig och kollegan märkte inte det. Och sen så sköt han. Han sköt inte ens snubben när han drog vapen. Som jag sa tidigare, sådana här personer är väldigt oförutsägbara. Och där fick vi det bevisat. Hallå, ska ni hjälpa han eller? Hallå? Ambulansen är inte heller sitt duktiga i det här. Ja, det får väl bli avslutet på den här videon. Den här kollegan vill jag inte vara med om igen. Alltså, han sökte igenom personen och inte hittade pistolen. Eller ja. Hittade den och inte nämnde någonting om det typ. Men i alla fall ambulans ska ju hjälpa han. Även ambulansen körde iväg någonstans. Jäklar vad det lyser blått från det där. Jag hoppas ni gillar videon, lite VR-videor kommer inom kort. Och ja, mer av denna serien då. Så jag hoppas ni gillar videon, glöm inte att lämna like. Skriv en kommentar så hörs vi i nästa video. Så hej då.